Idag ska vi spela in flöjt. Vi är hemma hos Johan i Vaxholm. Och här är då själva inspelningsrummet. Och kontrollrummet har vi ett par dörrar längre dit. Ja, då kör vi då. Satte den inte nu den? Ja men herregud, vad kräver du? Var det inga attityder där då? Okej, okay, då kör vi med attityd då. Nu har jag safeat här två gånger. Anna? Ja? Kan du prata lite högre? Hallå? Vänta, jag måste justera in ljudet. Vänta. Vad säger du att du ska göra? Vänta, nu då? Vad sa du? Vadå sa? Jag hör ju inte. Ska du ligga sådär ljust? Det vet jag inte. Nu hamnar den jätteljust här. Ja, jätteljust. Jag tror det kolliderar med gitarren. Men vi får se. B är den lägsta noten, så att vi får se. Jag skriver bara ner här nu. Vi får vara här. Och så på slutet ska det ju köras upp. Spelar huvudstämman där och. Ja, jag tycker att vi skulle ta bort gitarren båda gångerna, tycker jag, och att vi kör en annan karaktär och kör tvåstämmigt flöjt där. Då är vi lite så farligt ute igen och börjar höra om saker nu. Det gör vi ju hela vägen med processen, gör vi inte det? På alla instrument. Ja, vad ska vi inte kunna göra det här för? Så, men det... Va? Jo, det är klart att vi gör hela tiden. Låter det bättre så låter det bättre. Vi kan ju försöka, ge ett försök i alla fall, om Anna tycker att det är en kul idé. Tanke
Mm-hmm. Som jag försökte då framföra till Mattias. Som jag trodde att det gick in. När vi hade repetition, alltså styr och upprepa där. Att vi skulle ta det lite softare här i början. Så jag skulle köra lite flöjt på. Tillsammans med er på den där. Mm. Men det känns inte som att man spelar så. Mm. Spela till så har vi, okay. Jag rullar därifrån. Alltid förut. Ja. Det är väldigt så här. Alla bara skriker. Da! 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 Jag tycker det känns tråkigt faktiskt. Ja. Var inte med. Anna, kom igen. Kom igen, Anna. Okej. Okay. Är du med? Jag kör in det här på en gång. 1, 2, 3, 4. Nu är full live-tagning här. Jag vet inte. Vad var det där för skumt? Var det skumt? Brukar du köra så? Ja. Okej. Kör du så på? Kör du så på gamla skissen? Ja. Jag trodde jag körde du. Gick den inte så? Nej. Okej. Jag tycker inte det är snyggt. Tänk på när ni tvingade mig förra gången att lägga de där långa tonerna. Fast jag verkligen inte tycker det är snyggt. Och inte vill göra det. Det gjorde jag ändå. Mm. Ja, men Johan lite är mer envis. Ja, men alltså antingen, okej, okay, det verkar inte vara. Vad ska vi göra då? Jag vet inte egentligen. Kanske man ska diskutera med Thomas också. Om man ska vara riktigt. Jag har ju sagt att ska vi göra det här rätt gammalt, så ska ju Thomas vara med egentligen. Ja, men jag har ju sagt att vi har ju ett gammalt arr som är... Som hälften inte tycker Thomas fungerar. Vad ja, alltså, gör Thomas idag? Kan vi ringa som upp? Är någonting. Ja, ring honom. Ja, och, är han upptagen, vet du? Om vi inte ska köra det, då får ni komma överens om något annat. Men jag kan inte riktigt... Jag kan inte riktigt styra upp någonting som inte jag vet vad det är. Hej Thomas. Vi diskuterar instrumentvalet här. Hur vi känslomässigt vill spela in det här introt. Och man märker att det är... Ja, Anna och jag, vi har väl då... Vi gillar ju det gamla originalintrot. Jättemycket. Och, ja. Och du och Johan har någon annan... Ni vill förändra och göra någon ny idé. Och vi är lite osäkra på exakt hur det ser ut och hur det låter. Och vi, Anna och jag, är lite tveksamma. Ja, jag har aldrig varit förtjust i själva basen. Gitarren där i början tycker jag inte så snygg heller. Nästa fungerar ungefär. Mogen kommer in helt jättekonstigt tycker jag. Mogen? Ja, Mogen som kommer in. Ja, du menar originalarret? Ja. Ja, det tycker jag med. Det är skitsnyggt. Anna, jag tycker tvärtom på alla punkter. Ja. Och jag håller med dig, Thomas. Så att vi är ett dilemma här faktiskt lite grann. Vi ska spela in nu, vi vet inte hur vi ska göra. Men jag hade sett så Mattias håller mer att inne på min och Johans linje mer än lite. Så att, det kan vara bra att köra på den. Mm. Eller tala båda upp samman att inte hoppa över till mig. Okej. Okay. Mm. Okej, okay. Ja, det är lite input också.
skitläckert. Fan, jag är Jonas där. Han är ju helt ute och cyklar i tonarten. Anna, det är skitläckert. Det är en ton som krockar. Ja, den låter förjävligt. Ja, jo, jag håller med. Den låter inte bra. Där får vi titta hur vi ska göra då. Han förstår ju hela min räka där. Alltså, ert samspel där är jäkligt intressant alltså. Det där funkar inte. Ja, men det är det, Anna. Jag lovar. Det är, jag skämtar inte. Det är ascoolt. Jonas får rätta sig efter din flöjts. När han ska lägga på sin akustiska gitarr så får han följa dig. Ja, just det. Mm. Det är så du ska tänka. Så var inte för blind på liksom... Det är lite konstigt att han lägger den tonen där, om jag säger så. Mm. Han fick lite... Är det till och med... Freebase. Proggigt? Nej. Det är... Eller, proggigt är ju inte improvisation. Proggigt är det där är liksom skrivet konstiga saker som man håller sig till. Mm. Så det här är väldigt jazzigt det han gör. Mm. Det är alltså jazzprogg. Jazz. Kan man säga. Nej, men alltså det Fusion prog. Det är Canterbury. Nej, vad ska man kalla det? De kallar det för det. När man spelar jazz fast man inte får. Man spelar fel. Rebelljazz är det. Rebell, man spelar jazz. Fel, ja. Här är faktiskt min favorit på hela plattan där, den här grejen. Det är min nya favorit alltså. Ja, det är så jävla svängigt. Det är lite folkgrejer. Sen så byter man av till att vi spelar totalt olika, väldigt så här polyrytmiska och fast det är fortfarande det är klassiskt. Och så går de ihop sen igen. Ja, just det, växlar mellan unisona grejer och poly liksom. Mm. Ja, det är jättebra. Spara där. Polytonala aforismer. Polytonala aforismer, där har vi albumnamnet. Polytonala. Vilken jävla grej. Anna, ja. Hör du oss bra nu? Ja. Jag vinklar tratten lite så du ska höra oss bättre. Okej, kör vi då.